Då ska jag börja med att ta er en bit framåt i tiden till en liten episod som jag kan se framför mig. Året är 2054. Jag är 80 år och står på torget och väntar på min dotter som ska möta mig för lunch. Jag ser henne på långt håll. Hon går med snabba, beslutsamma steg, precis som jag brukade göra. Jag förstår vad hon tänker på. Vi kramas kort när hon kommer fram. Har du sett på TV? Har du läst nyheterna? Det är ju helt ofattbart. Hur kan någonting sånt hända? Jag ser hur ilskan och frustrationen bubblar i bröstet på henne. Ni måste ju ha förstått. Hur tänkte ni? Vad trodde ni det skulle bli av allting? Hennes blågrå ögon borrar sig intensivt in i mina. Jag måste vända bort blicken. Jag skäms och orden stockar sig i halsen. Jag ser på henne igen. Bakom det uppmanande i hennes blick ser jag också en sorg. Mamma, varför gjorde ni inget? Jag heter Kajsa Kramming och är talesperson för föräldravrålet. Vi är ett nätverk av föräldrar som genom vår föräldrakraft arbetar med att påverka politiker att prioritera klimatet, göra det lätt att leva klimatvänligt och göra Sverige till ett föregångsland inom klimatområdet. Anledningen till att vi står här idag och har marscherat hela vägen hit i vetenskapens namn är att vi är direkt beroende av kunskap och demokrati för att kunna arbeta för våra mål. Vi vill helt enkelt att våra barn och barnbarn, liksom barn världen över, ska kunna växa upp i en klimatsäkrad värld. Och det är vårt ansvar som vuxna att skapa bästa möjliga förutsättningar för denna framtid. För många förändras livet när de blir föräldrar. Saker blir mer komplexa. Och i alla fall för mig kändes det som att mängden val ökade drastiskt och därmed också chanserna och riskerna att göra rätt eller fel. Men man behöver inte vara förälder för att uppleva beslut som komplicerade. Det räcker med att börja fundera över hur det där jag åt till lunch eller köpte igår kan påverka människor på andra platser i världen. Eller levnadsförhållandena för de som kommer vara vuxna om 50 eller 100 år. Eller för de som kommer leva här längre fram än så. När vi tänker på det, hur det vi gör idag påverkar våra barns framtid och framtida generationer hänger naturvetenskap, samhällsvetenskap, kunskaper och insikter ihop. Vi vill vara smarta idag för att skapa ett bättre imorgon. Inte ens forskningen kan berätta för oss vad som kommer att hända i framtiden. Men genom att använda det vi vet idag och se vad det kan leda till kan vi ta ut en trolig kompassriktning. När det gäller klimatfrågan finns det mycket som med hjälp av vetenskap och politik måste förändras i grunden för att kompassen ska kunna vridas om, bort från klimatkaos och miljökollaps. Om inte riskerar våra barn och kommande generationer att redan vid seklets slut behöva hantera en 3 eller 4 grader varmare värld. Det kan vi i föräldravrålet inte acceptera. Istället vill vi ha en framtid där uppväxande och kommande generationer ska slippa behöva leva i en värld som präglas av pärlband av kriser och ovisshet. Vilket i sin tur kan leda till konflikter och hat. Vi kan inte garantera att mer forskning betyder mer kärlek. Men vi kan garantera att politiska beslut som till fullo tar hänsyn till det vi vet i klimatfrågan idag kan vända kompassen mot en mer hållbar framtid. Att se på klimatfrågan utifrån ett föräldraperspektiv kan uppfattas som att befinna sig mellan forskning och politik. Det kan skapa en känsla av att vi vet vad som är rätt för våra barn, men att vi inte hittar stöd för de uppfattningarna i samhället. Genom forskning får vi kunskaper och insikter om saker som påverkar framtiden för uppväxande generationer på ett ytterst påtagligt sätt. Och som kan skapa samhällen som vi knappt kan föreställa oss idag.
än mindre klara av att hålla demokratiska, mångfaldiga, jämlika och säkra för alla. Vi vill att politiken följer de kunskaper forskningen ger oss för att förändra, påverka och snabba på det långsiktiga arbetet mot en hållbar framtid. Egentligen kan vi inte gömma oss bakom att lita på naturvetenskap, samhällsvetenskap eller politik som kan lösa klimatproblemen. Bakom varje uppfinning, teori och politiskt beslut står en eller flera människor. Ingenjörer, tekniker, geografer, psykologer, ekonomer och politiker av kött och blod. Individer som alla på något sätt har en relation till tidigare, nuvarande och kommande generationer. Alla som kan bidra till lösningarna på mänsklighetens största utmaning är just människor. Människor som känner ett ansvar för kommande generationer och för barnens talan i klimatfrågan. Föräldravrålet säger därför: var smarta idag och skapa ett bättre imorgon. Tack för att ni lyssnade.